De här två lagen möttes 2-0 här i Växjö i november månad, och dessförinnan även då i maj uppe i Stockholm så vann i Växjö med matchens enda mål. Åsland. Koyama gör det riktigt bra. Kommer hon till skottläge också. Hon drar till. Och första chansen i matchen för fint spelat. Dupuis, ska hon göra mål igen i serien? Schüller räddar första läget. Andra läget går i mål, men det är flagga uppe och det är här hon fyller på med spelare. Fyra stycken Djurgården inne i straffområdet. Var hamnar den där någonstans då? Skottet kommer och styrs i ribban. Och bara undan sen. Till plan. Russell är först på den där. Och det är en jätteräddning från Schüller. Där presenterar de sig verkligen. Russell eller plan. Många spelare framför Schüller. Bollen går mot hennes område. Hon får handen på den. Och så ännu ett jätteläge för Akkum som skjuter över ännu en gång. Man skulle behöva få tag på bollen Djurgården under en längre period här, för nu är det mycket Växjö. Skottet kommer och sitter mål! Det är 1-0 för Växjö efter att Djurgården än en gång spelat bort bollen. Så kommer målet och det är Thordis Augustsdottir. Ner. Spelet fortsätter. Åsland in med bollen. Nickas, var då någonstans? In i mål! Det här kommer bli omdiskuterat, det kan jag lova. Kvittering för Djurgården. Samtidigt som Nilsson ligger ner så nickas bollen i mål och det är kvitterat för gästerna. Ja, hon har haft sina chanser. Larkin Russell. Och bollen hamnar hos Dupuy. Jäcka. Och bollen dansar på mållinjen. Matilda Plan är där också. Två stycken Växjö-spelare ligger ner. Ja, vi sa ju det att det hände en otrolig massa inledningen på halvleken här. Och lika mycket på slutet får man väl säga. Plan. Mot Almqvist och där kommer signalen. Det blir delad pott på poängen i Växjö mellan Växjö DFF och Djurgården i en match som slutar 1-1.